Då hälsar vi varmt välkomna till Fortnox Arena. Ja, men som du säger, vi har väl inte riktigt ställts på prov ännu. Vi har tagit de poängen vi ska ta och nu får vi ställa oss på prov på allvar, och vi vet att Pixbo är ett jättebra lag, men det är vi med, och jag tror att det är upplagt för en bra fest här ikväll. Nej, men det är Växjö tunga. Vi brukar ha svårt när vi åker upp hit, och de har ju, vad ska jag säga, de är ju starka hemma, och vi behöver ju sätta ett högt tempo direkt och få bollen på rull för att ha någon chans, men känslan är väl ändå bra. När man då börjar den här formationen, inte alltså Sankel och kompan, utan Växjö väl 7 av 10 som slutar med segrar, men det har varit flera då som har varit. Ja, så hittar de centrallinjen för Landberg som trycker in ledningsmålet efter 2,5 minut. Ja, det smäller omgående och form. Här inne finns Sankello som krokar i Fritzell. Ska Marius bara genom avslutet. Får fart på Ramirez. Nilsson letar över centralt för Sankell. Återigen så är det Sankell och Fritzell som stirrar ut varandra. Men sen är det Sankell då med en liten tempoväxling. Men ja, det tog nog återigen med klubba emellan. Weissberg skickar den på öppen yta. Springer på för Fritzell. Och då är ju Brandemark där. Men backhand sträcker sig fram och så nära att det där blir något bra del av Randemark. Fortsätter att springa i ren frustration. Med Cesar Andersson och ja, minuter kvar då utav det numerära överläget. Och då kommer målet. Till slut, efter att man inte riktigt fått till det, så smäller det omgående. 8:48. Så är det kvitterat. Läger då för Landberg igen, och då är det kort tid mellan målen. En rejäl kalldusch för Växjö, vi hinner knappt teka igång. Efter målet så är Landberg dubbel målskytt. För Karlentun. Weissbach avslutar ett kort retur, och Strandberg får trumpen där till slut. Arman Nestorsson som han klättrar upp på ryggen här på Alman, och det fortsatt just de där Johansson med avslutet där och på Tecken Lindbäck. Landberg plockar ner den där och med SS. Landberg för ett hattrick. Störs där i skottögonblicket. Inte tillräckligt för något ytterligare. Bortsett då utvisningen, vad vill se bättre från ditt lag här i andra? Ja, men vi har lite bättre chans. Vi har chans att sätta press på deras backar. Jag tycker de ser, de ser ut att vilja söka passningar, och då får de tid så lyckas de. Men kan vi krympa tid och yta för dem, då kommer vi så pass nära att vi kan ta bollen, och då tror jag vi kan ställa om och göra fler mål. Växjö kan ta sig an och där är jorden André Andersson. Och returen löst där framför mål. Den andra halvan utav inledningsperioden. Slarv där vid det. Se mål! Ja, de där lägena får man inte ge Arvid Esen, som gör sin tredje poäng för kvällen nu. Första målet då efter två framspelningar till Landberg. Så Emil Ny. Och vänder åt andra hållet, och den där ligger lös och i mål. Han lyckas inte hålla den där Strandberg, och då får han ju upp ett mål. William Lind, när han gör sitt första mål och poäng för säsongen. William Lind, olyckligt för Växjö. Två snabba från Pixbo. Kommer det mer här direkt på teckning, och det gör det! Det smäller! Han gör tredje målet för kvällen. Felix Landberg. Ja, hur många sekunder går det emellan målen? Och Växjö tar timeout. Och den
får väl ses som välbehövlig. Sankell hittar Emil Ny som gör mål och reducerar till 2-5. Ett välbehövligt sådant. Sankell åter med framspelningen till Emil Ny. Ja, den början till en upphämtning här, Måne. Sankell får fram den där till slut mot öppning. Får dubbla chanser. Oj då, det nog går. Pettersson. Får han fira med mål är också möjligtvis. Jag spelar fram till Johansson. Tacken. Takten. Sankell. Nakola. Länger vidare. Sankell Nilsson. Han har bra spelat med fullsamt också där. Kalmar Sundas fyra mål senast och tre nya poäng här ikväll. Durovic! Andersson roll på Weissbach. Och återigen så är man olyckliga. Det är Alvedese då för mot Santos Strandberg. Fjärde poängen då för Räsa om han gör mål. Och bränner den där grovt. Han skickar upp den där nästan i taket. Ramirez. Mycket speltid på första formationen och Sankell hittar in till Ramirez som gör mål. Efter 18 och 23. Niklas Ramirez. Se vad blir viktigt att hålla på för att ta tre nya poäng i kväll. Ja, men jag tycker vi skapar chanserna. Det gäller bara att sätta dit dem. Så det är väl det vi fokuserar på i tredje. Så vi stort tack, Kadil. Tack så mycket. Kul sker då, så kan väl läge komma för Folkesson Allman. Heinz. Skott läge då för Lind som gör sitt andra mål den här kvällen efter fem minuter och sätter Pixbo i en 6-3-ledning. Dubbelt upp. Lander möter Häse. Letar och letar och hittar den här luckan bakom Santos Strandberg. Återigen är man inne i ett sånt där målsjok. Arvid Ese, han gör mål hela tiden. Återupprepa den där bedriften och ta ett raka segern mot Växjö i de senaste säsongerna. Och det är nog ett faktum nu när 3-8 kommer. Den första period som är jämn, sen är det två korta sektioner som sätter gästen är i bra läge. Nu kommer en reducering, en nödvändig sådan ifrån Växjö. Här ska ses. Målskytten av Durovic vänder om och avslutar. Ja, han har hållit på att skjuta in sig till slut göra mål. Slovaken som gör sitt andra mål för säsongen. Båda. Och där sen. Sankell. Kommer ju dyka upp sådana möjligheter. Ny. Då är det sidan. Lindberg Äse länge där vidare till Nestorsson. Tar sig förbi. Har med sig Landver. Trycker den där rakt på Åkesson Ramirez på nytt. Nilsson finns disponibel. Sankade framför mål. Avslutet i mål! Ja, den går in ifrån nyförvärvet Akola. Som gör mål för andra matchen i rad. Den smiter in. Positioner. Sebastian Johansson. Persson. Durovic. Bågar Durovic i mål! Han är tvåmålsskytt. Han börjar hitta nätet. Och Växjö på väg i kapp. Durovic. Tvåmålsskytt. Hedlund allt jämt i kassen. Men inget skugga ska falla på Jon Hedlund. Här då Folkesson Allman med möjligheten i stolpen! Nilsson, spel 6 på 5 då. Durovic kommer in, Durovic spelar Persson. Vi har täckat klubben Sankell framför mål. Biltrafik, Nilsson vräks om kull.
Persson då, halvminuten kvar. Trångt där i mitten, Andersson vill inte, vågar inte ta avslutet. Weissbach emellan, får inte undan bollen. Sankell försöker söka passningen en gång, två gånger mot André Andersson. Persson hittar utanför Dolovic. Dolovic spelar Sankell och i mitten Alman som inte. Och så Växjö chansen till poäng efter en stark upphämtning, men det räcker inte hela vägen. Pixbo vinner matchen med 8-7 efter en dramatisk avslutning där man sånär på väg i kapp.